Nu ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå! Hallå? Tjena, tjena. Vem pratar jag med? Ulrika. Välkommen Ulrika. Var ringer du ifrån? Rånäs. Från, vad sa du? Rånäs. Var ligger Rånäs? Utanför Norrtälje. Aha, trevligt. Ja, finns det inte något som heter Rånäs Brändin? Det gör det va? Jo, det finns det. Det finns det säkert. Du, stämmer det att du sitter med en dubbellott? Ja. Det är helt otroligt. Det innebär att du kan vinna vinster till ett värde av 822 800 kronor. Räknade jag snabbt ut. Oj. Är du beredd? För nu kör vi. Ja. Vi börjar här med en ordentlig snurr. Och så tar vi här och så ska vi plussa ihop de här två hjulen. Dubbelhjulet. Och med en dubbellott så blir allting dubbelt så bra. Och först har vi då 25 000. Det innebär att du har vunnit 50 000. Här fortsätter det att snurra. Och sen är det 30 000. Det är 60 000 plus 50 000. 110 000 Ulrika. Grattis! Tack. Ha det så jättebra i Norrnäs. Hej då. Tack.